Tjena kära kompare, välkommen till ett helt nytt avsnitt av Euro Truck Simulator här på min kanal. Jajamensan. Och idag så ska vi ta min Malmbergs lastbil som inte är en exakt kopia, jag vet. Men det är i alla fall hans lack. Ja, vi ska ta den ifrån Gotland till Åland. Så vi ska köra ifrån Gotland upp till the Finland place, you know that Finland place. Yes, you do, yes. Jag vet att jag har många tittare som kommer därifrån också, så det är kul. Men skulle den här videon kunna få 1000 likes skulle jag bli fett jävla glad. För jag tyckte att förra videon det gick fan bra. Jag sa att om vi får bra med visningar så kommer vi dra igång med Euro Truck Simulator igen. Och det fick vi. Så vi kör igång med en jädra gång. Yes, och här har vi då lastbilen som vi ska köra. Och vi har lastat den med ost. Nej, det har vi inte gjort. Vi har lastat den med ärtor. 25 ton ärtor. Så vi ska till Mariehamn. Så då ska vi se här. Om jag kommer ihåg hur man körde spelet vann. Jag har inte kört det så jävla mycket på senaste tiden. Vi är på någon jävla bondgård här. För att, ja, det var här vi hämtade ärtorna. Säger sig självt egentligen. Rätt jävla logiskt. Och vi kör med mitt min tandem lastbil som sagt. Så jag menar, alltså jag kan inte riktigt köra tandem. Så vi får helt enkelt se hur det här går. Jag vet inte riktigt exakt hur släpet beter sig. Kan någon skriva i kommentarerna hur släpet beter sig när man kör tandem? För det är jättekonstigt. Och ni ser, jag fick inte med mig den då. Ni ser, det hänger liksom inte med. Jag förstår inte varför. I don't get this, spaghetti. I don't get how the slap is working. På något sätt så funkar det i alla fall. Men nu ska vi be oss mot Mariehamn. I den här fina lastbilen i nästa avsnitt, eller nästa video som vi gör utav Euro Truck Simulator, så kommer jag nog faktiskt köra med den där gamla hedliga Scanian. Som bara gamla hedliga prenumeranter kommer ihåg. Den där Scanian som har varit med i så många Euro Truck Simulator-videor på min kanal. Jag snackar då om RJL:en som har varit med sen typ dag ett med Euro Truck på min kanal. Gamla godingen. Den är fin. Och den är kvar som den... Alltså, det här jävla släpet. Jag fattar inte hur det funkar. Fastna gjorde jag i alla fall. Det är en sak som är säker. Men ja, ni vet vilken jag snackar om, ni som har varit med länge. Jag tänkte att vi kanske skulle göra en video på den. Och kanske stoppa in någon annan motor eller någonting. För nu har jag faktiskt ljud till de här superduper motorerna som jag har. Så vi får se vad som händer. That's about to see. Det verkar som att man måste ta ut kurvorna jättekonstigt när man kör det här. Och här är vi stopppläkt. Ska vi vara duktiga och stanna då? Nej! Petitesser. Smäller vi så smäller vi. Om jag tar... Oh, det där var nära. Det där sög till. Men vi klarade oss och vi fick med oss släpet. Jag är ju som sagt ingen lastbilsproffs på något sätt. Kan generellt sett ingenting om lastbilar. Så är det för er som är nya här på min kanal och tittar på den här videon för första gången. Så kan jag typ generellt sett inte ett skit om lastbilar. Men jag tycker det är ett roligt spel. Och här är det 70 så vi ska inte köra snabbare än så. Just det, jag har ju här. Oh, just det. Streamdäcken. Där, så. Nej, så tandem det är liksom ett enda stort frågetecken. För mig. Men det här ska gå bra ändå. Vi ska ta oss fram till vår destination med våra 25 ton ärtor. Så sant som att jag heter Kompan. Fast det gör jag ju egentligen inte. Egentligen så heter jag faktiskt Oliver. Fett sjukt va? Att ni tror... Okej, jag var 50. Äsch, petitesser. Vi behöver inte ta det så där jättenoggrant. Ja, okej, det är en polis där framme. Så okej, vi kanske sank där ner till 50 där, ja. Det känns som en legit val faktiskt att sakta ner denna skuta. Denna fina Scania. Ska vi svänga här? Hur långt måste man ta ut kurvorna med? Nu ser vi hur släpet arbetar. Jag förstår inte. Jag ser inget konstigt med det. Men ändå beter det sig jättekonstigt. Många frågor, inga svar. Jo, men då får jag se när jag släpper den här videon. Om inte hade jag bara kunnat fråga till min Discord. För där är folk väldigt duktiga på allt möjligt. Och de är väldigt aktiva. Så vill du också bli aktiv så in i Discorden. Och vill du se mig aktiv så in på min Instagram. Oh ja. Vilka övergångar. Riktiga så här.
skicka över hit, skicka över dit, skicka över till... Nej, inte Renault. Det stod Renault på min andra skärm. Fråga mig inte varför. Håll dig på vägen idag. Mongo. Jag tror vi har en 750 hästars motor i den här. Tror jag. Där mötte vi polisen. Jag satt och fipplade med massa knappar. Äsch då. Det går bra ändå. Och ni minns att jag installerade Yes Cats moddar när man får så här riktiga bilar, riktiga lastbilar, riktiga allt ute i trafiken. Den skiten laggade sönder för mig. För att jag har en uråldrig dator. Jag tror min dator är... Vad blir det? Typ 6-7 år idag? Inte idag, men nu. När jag spelar in den här videon. Så den är inte i sina bästa år, om man säger så. Yes Cats vill i alla fall inte funka, så jag tog bort det. Och nu laggar det typ ingenting. Och då kör jag på typ högsta inställningarna, tror jag. Så det är lite sjukt. Jag önskar att jag hade innebelysning på den här lastbilen. Snacka om att jag bara skiftade över och började prata om någonting helt annat här. Jag tycker den är ganska fin, den här. Inte för att det på något sätt ska ta cred för designen överhuvudtaget, för det är inte jag som har gjort den. Men ja. Looking good. Oj. Jag kanske ska titta framåt. Det är ändå stopplikt, så det är ändå segt det här. Mm. Slickan i rumpan. Nu blir jag nervös. Nu blir jag stressad. Ska vi tuta lite också? Vi får jävla tuta. Vi har glömt det viktigaste. Vi har inte dragit ner rutan. Det var många som skrev i förra videon och frågade hur jag drar ner rutan. Du får binda det. Inne på inställningar. Om du går in på inställningar så kan du välja att gå in och dra ner rutan. Kan du välja om du ska dra upp höger ruta, vänster ruta eller vad du nu ska göra. Men jag har valt att bara använda höger ruta för vänster ruta. Där är jag ju inte. Fan, har jag en GPS-mani? Eller jag har en GPS där, jag har en GPS där, jag har en GPS där. Man vet aldrig när man kan få för många GPS, va? En sak som är säker. Jaha, hur länge ska vi stå här? Är jag stressad för att jag står så nära, eller? Har du parkerat här, eller vad är det frågan om? Jag kan fan inte backa heller. Jaha! Jaja, nu skiter jag det här. Jag får putta på. Han vägrar ju flytta på sig. Har du parkerat här, eller? Nu, bara för att jag puttar ner i röven. Kör fram en halv meter. Hallå, jag har inte hela dagen på mig. Jag tänker inte stå här hela jävla dagen. Så borde jag slå i backen. Kolla, kommer han börja köra. Nej. Skiter i att jag backade in i den där gula bilen. Jag har inte tid att stå här. Ge mig fan på tanken. Okej. Okay. Tjena konstapeln. Jag har inte gjort någonting fel. Blockade han nästan med släpet också. Stressigt. Stressigt värre. Vart helt svettig. Det var inte nice. Men vi klarade oss. Allting gick bra. Allting är relativt. Då behöver vi inte blinka, för här såg det ut som att vägen fortsatt. Jädra massa snutar. Poliser överallt. Visby ska vi mot i alla fall. Och från Visby ska vi ta båten över till Svealand. Sverige alltså. Och från Sverige ska vi ta båten till Åland. Där vi ska lasta och må bra. Hur många av mina följare är från Åland? Är du från Åland? Om du tittar på den här videon. Om du inte är det så behöver du inte skriva någonting. Men är du från Åland så skriv det. För det är väldigt... Alltså det är kul att se att det är så mycket finska. Det är så mycket... Ålänningar. Jag vet inte, räknas det som... Ja, det lär väl räknas som finsk. I guess. Han har jädrigt mycket fel, men... Ja, men det är kul. Det är så mycket folk från andra länder. Det skulle vara jävligt kul att dra ihop en fanträff när all den här covid-skiten är borta. Att bara dra ihop en fanträff och försöka träffa så mycket folk som möjligt. Typ, alltså, det är ju väldigt lätt för mig generellt sett att träffa mina finska prenumeranter. Jag tar ju bara en finlandskryssning. Sen... Ja. Så svårt är det ju faktiskt inte. Behöver inte flyga. Men inte just nu alltså. Just nu menar jag inte. Jag menar sen. När all den här skiten har lagt sig.
ska inte ligga 5 eller 6 i en rondellen. Det känns inte optimalt. Very, very silent. Åh, vad mysigt det är med solstrålarna. Lyser in i min finfina Scania. Så är det. Man, det är ju en... Det är ju en Red Bull Zero som ligger där. Nej, nu vart den. Jag tyckte den såg svart ut. Det är ju Red Bull Zero i så fall. Men det var det inte. För den där är blå. Det är bara det att skenet bedrar. Den blinkade inte. Rikskrim, va? Okej, hur ska man åka nu då? För att åka lagligt. Jag ska inte åka över 50-30 i alla fall, men det gör jag ändå. Because I don't give a damn. I'm the YOLO master. 3K. 3800K. Okej, nu kommer du guppa som fan. Skada. Så fort körde jag väl inte. Kanske jag gjorde. I don't give a damn. Ja, då ska vi ta båten. Vi ska till Nynäshamn. Där vi ska åka upp och sen där och sen där. Och sen blir det skiten bra den här nu. Det kan du hålla med om att jag är skiten bra om jag tar båten därifrån dejten den dit. Jag skojar inte med dig. Jo, det gör jag. Vart har jag alla knappar nu då? Helljus, så. Boom, åker med helljus i hamnen. Kanske inte optimalt. Vart har jag den knappen? Ja, håll dig på vägen, liten... Rått mongo. Så kör vi rallyväxel på torkabladen. Behöver inte köra med helljus i stan. Det är inte så jävla hygglo, skulle jag inte påstå. Vägningsplikt. Nej, man inte vet, det lider man inte av. Alltså, jag visste ju att det var det. Shit, sign. Farthållare. Vi bara rullar fram. Tar det till ställen bara drömmar kan. Men ingen från en, ja, det undrar man. Varför börjar jag alltid sjunga på front där rulla fram när jag spelar Euro Truck Simulator? Ska du svänga idag eller? Tack så mycket. Just det, jag fick igång displayen också. Det var en i min Discord där folk är så jävla fantastiska som skickade en mod till mig som jag la in och då funkade det. Det är tydligen någon sån här standard glitch bug i 1.37. Det är jättemånga som har det problemet. Åk den och sopa vägarna. Det börjar bli sommar, då måste man sopa vägarna. Det är 50 här, jag ligger 60. But I don't give a damn. Satan vad mörkt det vart. Jag kan smacka på mina fina helljus. Ska vi ha det Sandra kört om sen? Nej, vi kan inte dra på någon helljus här inte. Nu då. Boom. Ser vi så vackert. Kan ju lägga mig rätt fil också. Kör vi 80 km/h på 80-sträcka. Fan, vi kör nästan lagligt. Det är hygglo. Här ska vi inte av det nästa vi ska avverka som. Så glider vi mot oändligheten och vidare. Och med helljus på. Schysst. Blända alla trafikanter. 102 km i timmen. Vi pumpar på. Oj, nu blixtrar och dundrar. Och där är polisen. Hej, konstapeln. Rullar vi vidare mot oändligheten och vidare som Buzz Plattier säger. En fin tunnel. Eller att jag åker med rutan nere fast det spöregnar. Snyggt. Så vi rullar. Jag är redan i Stockholm. Det gick fort. Det gick jävligt fort. Jag vet att man inte får ligga 110 km i timmen i tunnlarna egentligen, men det är ingen polis här. Säger jag nu, kommer säkert komma fett mycket snutar snart och bara, vad i helvete håller du på med ditt jävla käppmongo? Jo, ja.
Jag kör lastbil. Ja, men du är ju dum i huvudet. Och säg något jag inte redan visste. Kommer vi tillbaka till en lite halvrolig historia. Nu blir det storytime här. Mitt i lastbilskörandet. Jo, det var så här att en gång i tiden så hade vi en bil. Eller en kompis hade en bil som jag åkte med väldigt mycket. Som kallades för Rostis. Vi har ägt x antal sådana. Det här var då Rostis 3.0. Och vi fick för oss att åka till denna träff, även kallad Sverigeträffen, med denna bil och sätta på en LGF-skylt, fast det var en helt vanlig personbil. Vilket kan vara ganska vilseledande för en polis. Jajamensan. Vi satte då en LGF på den här rostiga bilen. När vi hade kommit fram till Sverigeträffen, och vi åkte inte på motorvägen med LGF-en på, det borde ju riktigt hjärndött. Men när vi kom fram dit så hade vi, den var lite trimmad den här 740 en dag, Rostis. Så den gick ju ganska bra. Så då skulle vi lägga av en liten burn. Oj, krocka lite. Nej, så då skulle vi lägga av en liten burn. Så vi ställde oss, eller han som körde bilen åkte och gjorde massa ringar och grejer. Var då bilfan började koka för att den var lite varm. Och då, mitt i den dimman, dyker fram en svart V70 som bara pling, plong, pling, plong. Det var ju då civilpolisen, va? Så han stoppade ju då Robin, min kompis. Och Robin klev ur bilen och vi satt kvar i bilen. Och då säger polisen, är du helt jädra dum i huvudet? Då sa Robin, ja, jag är nog det. Så fick han ingen böter eller någonting. Ja, han gick bak och kollade på LGF och bara, är det en traktor? Bara, nej, det är ingen traktor, det är en personbil. Men varför har ni en LGF-skylt då? Kul grej. Kul grej. Så, har ni hört den historien? På tal om ingenting. Nej, på tal om poliser som säger att man är dum i huvudet. Jag gillar att i början så körde jag jätteseriösta hullhastigheten. Nu bara, 116 kilometer i timmen alltså. Nu går det ihop här. 2.1 väg. Så då ska jag låta Sverker här köra in. Gick ju bra det där. Nemas problemas. Så fint när det lyser rött på sidan utav lastbilen. Me like it that. Måste titta fejnarna. Ja, titta vad fejnarna. En riktig pärla. Wow. Kolla framåt istället. Annars kan det gå riktigt illa. Just saying. Holari, holari, hoppsan, vilken, hur långt är det kvar? 8 timmar, just det, jag kan ju inte kolla där för att det är en till båt. En till färja. Är det ju. Jaha, slår han pallen hit mitt i rondellen. För vilken nytta var det då? Kan det sluta regna? Det är så dystert och mörkt. Men hur långt är det kvar till? Oj, fel knapp, fel knapp, fel knapp. Sluta tryck på fel knappar hela tiden där. Okej, det är inte jättelångt kvar till färjan alltså. Det är ganska nära till färjan. Vilken färg är färjan? Ohoho. Fan vad roliga. The almighty funny kompan. Kolla på telefonen när man spelar. Du. Här har vi The Ferrerino. Vi tar en sväng här. Kolla här, kolla här vad fint det svänger. Kolla nu. Wow. Såg ni den svängen eller? Med gasen i botten. Det är så vi rullar. Men då lär jag typ komma fram direkt när jag är i Mariehamn. Borde jag väl? Polaris Lines.
duktig jag var där. Jag bara saktade in. Då ska vi se. Då ska vi ta båten. Och vi ska ta båten till vilka alternativ det finns för det första. Om du vill komma fram några alternativ. Mariehamn, ja. Där. Ja, det är längsta rutten där. Var 5 timmar, jävlar. Det var inte längsta rutten. Så. Varför? Vilken fin liten bro det var här. Måste ju ta en fin liten miniatyrbild också. Det får man ju absolut inte glömma. Så, då ska vi se. The final destination. Kan vi inte köra på några människor här. Det blir så jävla mycket pappersarbete då. Uppskattas ju inte om man gör det. Då kommer de där bilarna som blinkar blått och bara du lilla gubben. Lilla gubben, nu sköter du dig. Nej, jag sköter mig inte. Because I'm aggressive. Jag ser att det kommer en bil där. Oj, oj. Vad jag kör. Rallykungen. Här började det lagga en smula. Jag behöver inte köra med torkarna på. Jag behöver den. Ja, och här kommer det här standard. När man når en destination i Euro Truck Simulator så är det alltid så här. Man får alltid stå och vänta i 100 år innan man kan svänga in. Det är alltid så. Det är typ som att spelet är programmerat till att det inte ska komma en enda bil tills man når sin destination. Jag hinner efter den här. Nu, jag hinner. I promise. Det var inte här jag skulle svänga, det var nästa. Förbövelen. Vi kör en genis här. Det här blir jättebra. Jag kan ha fastnat. Äsch, det här går bra. Vi tar oss framåt. Rediffen, vet du. Det här kommer gå bra. Det kommer gå så jävla bra. Han går snabbare att bara köra runt allting. Sådär, ja. Då ska vi se här. Vi tar... Ta det försiktigt, för jag är för dålig för det här med att backa och grejer. Jag klarar inte av det. Jag har inte den kunskapen. Det här jo, det funkar. Okej. Okay. Stänger av mot. Det behövde man inte göra förut. Så, då ska vi se. Kör distans. Ska vi se hur mycket minus vi får. Inte ett enda minus. Nice. Så, i nästa video blir det troligtvis så att jag kör min gamla heliga Scania RJL. Om du tyckte om det såg för att absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen. Dela, prenumerera. Och alltså främst så hörs vi i nästa video på min kanal. Tack och hej. Jag är på steg. Booyah!